som passar dig. Jag flyttade till Sverige som en 4-åring med en ensamstående mamma och en bror. Och jag förlorade min farsa i kriget som 3-åring. Och jag kommer sannolikt, vi börjar ta några framifrån. Allt jag gör det är att faktiskt hedra han. Hade inte han varit försvunnen hade inte sånt här. Jag vet att han finns runt mig hela tiden. Jag vill göra honom stolt. Det är det enda jag vill. Ska vi köra då? Let's go. Snyggt! All right. Hej, Sanna, du måste kolla hit. Okej, så upp igen. Jag har kanske en arm upp också. Sannel på plåtningen, han har ju sitt lilla Zoolander-face som han använder ganska mycket. Men sen när vi väl fick honom att skratta och slappna av så blev det några riktigt bra bilder på honom. Det här är snyggt, för då får du lite mer avslappnad ansikte. Tänk, precis, det är fint. Det är jättebra när du slappnade av lite. Bra jobbat. Okay. Jag hoppas att det satt. Jag bad till pappa innan och jag gör det igen. Jag hoppas verkligen jag gör det. Sannel! Sannel! Illusion. Vad duktig du var. Jag är snäll idag. Hur känns det? Det känns faktiskt jättebra. Jag vill inte gå därifrån. Alltså. Eller bara fortsätta.